Henning Mankell, ja, sådan udtales navnet faktisk, er Sveriges internationalt mest berømte forfatter. Hans bøger sælger i millionvis, og han har modtaget en række priser og hædersbevisninger. Han er samtidig kendt for at være en temmelig privat person, men nu har han for første gang indvilliget i at medvirke i en biografi, og det er bogen her, Mankell og Mankell, skrevet af den danske journalist og forfatter Kirsten Jacobsen. Bogen viser mange sider af Mankells liv og forfatterskab, blandt andet hans politiske aktivisme. We had no guns, we had no weapons. Henning Mankell var med ombord, da israelske soldater sidste år borede den såkaldte fredsflotilla ud fra Gaza og dræbte 9 aktivister under aktionen. Først var der forlydende om, at Mankell var såret. Senere viste det sig, at han var sluppet uden skrammer. Israel anklagede ham blandt andet for våbenbesiddelse. Ifølge Mankell var våbnet hans engangsskraber. You think now I'm crazy? Mankells indignation over Israels fremfærd i Gaza og andre af verdens tilsyneladende uretfærdigheder er hans stærkeste karaktertræk. Socialt engageret og altid på de svage og udstødte side. Udover at være forfatter er Henning Mankell kunstnerisk leder og instruktør på et teater i Mozambiks hovedstad Maputo. Hans bøger om blandt andet kriminalkommissær Kurt Wallander er oversat til 40 sprog, udgivet i 140 lande og solgt i 43 millioner eksemplarer. Mens Socialdemokraterne måske vinder regeringsmagten herhjemme, ser det anderledes ud på den anden side af Øresund. Sverige var i mange år socialdemokratismens mekka, men i dag er de tidligere politiske magthavere kørt ud på et sidespor. Hvorfor forholder det sig sådan? Det spurgte vi Henning Mankell om tidligere i dag. Jeg tror, at det finns flera orsaker. En sak är att socialdemokratin har förlorat sin socialdemokrati. Att det har blivit ett liberalt parti bland de andra borgerliga. Och det gör att de som är originalt liberala borgerliga, de får ju de originala rösterna, så att säga. Det är ett skäl. Det andra skälet är väl att socialdemokraterna hade suttit så oerhört länge vid makten att människor till slut kände att inte för att rösta för någonting annat så röstade man mot det gamla för att i alla fall få pröva någonting nytt. Så jag tror det finns olika skäl till det som har hänt. Och i bogen Mankell om Mankell, där säger du också att den socialdemokratiska utgåvan av utlänningspolitiken har varit problematisk, måske endda förfejlad. Vad bygger du det på? Ja, alltså väldigt många människor säger att Sverige har haft en dålig invandringspolitik. Och jag säger att vi har inte haft någon invandringspolitik alls. Det har hela tiden bytt, så att säga, riktning. Ena året så har man släppt in alla från en viss land. Nästa år har man stoppat dem och släppt in folk från ett annat land. Alltså det har skapat en väldigt stor osäkerhet. Var står den svenska flyktingpolitiken för egentligen, och det där har varit ett väldigt stort problem, i alla fall för mig, för mig, jag har alltid varit väldigt stolt över att vi har haft en väldigt liberal hållning till flyktingar, och så plötsligt började det här skruvas åt och ingen förstod egentligen varför, och det skapar en oro och osäkerhet och hos mig en väldigt vrede, därför att det är någonting som har varit bra med Sverige som har gått förlorat. Mm. Och vad är det konkret man har mistet i Sverige? Solidaritet. Alltså socialdemokratin bygger ju hela sitt politiska tänkande på tanken om solidaritet. Och jag tycker att väldigt mycket av den solidariteten har gått förlorad. Mm. Och förlorar ett socialistiskt parti tanken på solidaritet, jag menar i handling, då är det illa ställt. Så vad jag tror att socialdemokratin måste göra nu, det är att återerövra den gamla tanken om solidariteten för att på nytt börja bygga upp det som gjorde att socialdemokratin en gång skapade det moderna Sverige, som ju är ett väldigt anständigt land. Men när man ser på den svenska utlänningspolitiken fra den her side af Øresund, så forekommer den jo i hvert fald kritikere af den danske udlændingepolitik vil sige, at den svenske er langt at foretrække, fordi den er mere human og den er mere tolerant. Set fra dit synspunkt som en, hvad kan man sige, erklæret, socialt orienteret forfatter og debattør, så er den svenske model vel bedre end den danske? Ja, selvfølgelig. Jeg mener, den danske utlændingspolitiken, altså de seneste årene, om du ursækter, er jo forfærdelig.
Men jag menar, frågan är hur man jämför. Det innebär ju inte att den svenska är perfekt. Jag menar, den svenska kan också bli bättre. Så ingen är väl bekänt av att man jämför danska och svenska styrkor och svagheter. Mm-hmm. Men hvordan, jeg ved godt, du ikke er partistrateg eller ideolog, men bare en skribent, en forfatter, der står og iagttager samfundet. Men hvordan skulle de svenske socialdemokrater, eller måske socialdemokratierne rundt om i Europa, tilbage erobre solidaritetsretorikken? Fordi altså, de lægger jo stor vægt på, at de socialdemokratiske partier, at de udgør et værdigt alternativ til de borgerlige. Låt mig svara väldigt enkelt, och det är att handlingen bevisar alltid ordet. Ordet bevisar ingenting. Alltså, det är väldigt lätt att manifestera sig i talarstolen och på gator och torg och säga ditt och datt om solidaritet. Men det är i handling, i praktiken, i den praktiska politiken, vi ser vad ett parti står för. Och där menar jag att det finns i alla fall i Sverige så oändligt stort gap mellan retoriken och vad som sker i praktiken. Och det är naturligtvis ett väldigt stort problem. Gjorde man allt det man sa att man ska göra, ja, då vore det bra. Men det gör man inte. Men vi hörde ju, för nu går lite tillbaka till den svenska valkampen, vi hörde ju Mona Sahlin exempelvis många gånger säga att netop sosserne, socialdemokraterna i Sverige, de visste vilken väg Sverige skulle gå för att förbli ett socialt anständigt land och för att förbli ett land som stadigvæk hade en internationell anseelse. Så alltså, är det bara ren ord? Nej, Mona Sahlin var väldigt ärlig. Jag känner henne och vet att hon skulle aldrig ha sagt om hon inte hade menat det. Problemet är att det fanns ingen praktisk politik som människor kunde tro på. Det är så här det ska genomföras. Och då blir det tyvärr bara prat, ord som flyter omkring i luften och som ingenstans leder. Det är den praktiska politiken som överbevisar oss om att detta är någonting mer än ord. Du har, det kan man forvise sig om i bogen her, eller hvis man kender dit forfatterskab, både som forfatter og som dramatiker. Du har et meget internationalt udsyn. Du bor jo både i Sverige og Mozambique og Frankrig. Når du kigger på udviklingen her i det gamle kontinent, i Europa, hvor ser du så, apropos solidaritet, hvor ser du så den største udfordring ligger? Jag tror att om man svarar så här, att folk frågar mig ofta, var tycker du att centrum av Europa ligger? Då är det lätt att säga Paris på grund av konsten, London på grund av ekonomin. Men jag säger alltid att idag ligger ett centrum på den lilla ön Lampedusa, söder om Sicilien. Därför att där symboliskt avgörs en av de viktigaste frågorna i Europa. Alltså vår hållning till invandringen. Till de människor som vill komma hit för att arbeta. Till de människor vi behöver med tanke på den åldrande befolkningen här. Så att jag menar att en av de riktigt stora utmaningarna, det är att få slut på det här att människor flyter i land döda på Lampedusa stränder. Det är inte en huvudstad som är värdig i Europa faktiskt. Det är ett av de största problemen. Och det är så också där var de europeiska socialdemokratier, eller i alla fall det i Sverige, borde se att utfordringen är att få solidariteten tillbaka på spåret. Jag tycker att det vore en utmärkt idé om de socialdemokratiska partierna i Europa nästa gång de har en intern konferens om de förlade den på Lampedusa. Det skulle vara en väldigt fin markering. Det lämnar jag här med ifrån mig som ett öppet förslag. Vi ska se om det är någon som lyssnar. Henning Mankell, tack för att du var med. Tack.